saken är så här. Down in the corner, out in the street. Jag killar ropan. Vi gärna full av sand. Han kommer från pepparkakeland. Precis som han. Trummen med det. Det är inte mycket han kan. Absolut ingen talang. Hör nu inte vår sandklang när vi spelar Kung av Sand i Bodans namn. Kom igen killar. Han är kung av sand. Han är kung av klass som vår sätter alla sina spån från Odeberg till Spartan. Bär vi kläder av polyester och gagagan. Var dag som en maskerad, men nu fan är jag glad. Björn och Lisa, ni har med tiden fått visa vilka toppenlärare ni egentligen är. Vissa i 9B är då lika som bär. Det är sant. Brukar väl vara så att man sparar det bästa till sist, alltså klass 9B. Glädjen har alltid varit med. Det kan ibland kanske lite väl svår att se, men inte nu. Det har funnits med och motgångar, men efter livliga 3 år, alla menar vi står. Nu när dagen sina, igen. Welcome to the fucking jungle, man! You know my own! Yeah! Welcome to the jungle! You know you fucking are, man! Kan du ha skolan? Upp med händerna, klappa, skriv på fan som helst! Jungle! Welcome to the jungle! We got what's your name? Brother, fuck, sister! We got sugar! Femmer det här? Jo. Det är jättebra, Olle. Ska man applådera eller gråta?